Tre hästar, nummer 5 leder, Dream Boy AF, har nummer 2 Grace och Kang utvändigt om sig, tappar gör nummer 1 Leo Leo. Ut i spåren kommer nummer 3 Nice Broline, men det biter inget vidare. Har hon krafter kvar nummer 2 Grace och Kang när de snart svänger in på upploppet? Är det en ryckhuva eller en fast huva tror jag? Jag tror den är fastlimmad faktiskt. Man vill inte göra henne mer hetsig än vad det är. Carl-Johan Jeppsson fortsätter jobba på nummer 1 Leo Leo som inte har gett upp. Men favoriten Grace och Kang, hon kämpar vidare. Längre ut kommer nummer 9 One Two Bear. Det drar ihop sig och det blir tufft mot mållinjen, men hon fixar det. Ja, hon är bäst. Alla ville boxas, men hon boxar ner allihop. Glad skötare, vad jag förstår, hos Bobby. Har du det? Första? Ja. Ja, det är en glad skötare här, säger de. Och det stämmer, va? Jajamän, stämmer bra. Första segern får hon skrevas på Axvalla, stämmer det? Ja, jag har bara haft otur här. Hur kommer det sig? Ja, jag vet inte. Det var ett strul i vändaloppen. Han kört nästan en tredje bat som bäst, tror jag. Vad betyder den här hästen för dig, Daniel? Jo, men det betyder mycket för Hans framförallt. Jag är mest med och hjälper till när jag kan. Liksom så här, men för Hans är det en bra reklamhäst. Från Nurmos till Hans och den går så här bra hos Hans. Och ju mäktigt sist också. Döden står också. Mm. Och nu hänger han i tredje och sen fram i döden så vinner igen. Det är imponerande. För klassen också? Ja, väldigt bra. Grattis! Tack! Ja. Ja, vilket lopp hon gör, va? Ja, men det, som hon kämpar. Ja, hon kämpar ju verkligen hela vägen in. Det där känns ju benen. Hon får det där svaret genom andra svängen som det blir. Det höll ju på att kosta henne segern. Men hon plockar fram något. Hon har någonting extra i huvudet alltså. Hon ja, bara vill för mycket. Det är hennes enda problem egentligen. Ja. Topprestation av Grace och Kang nu. Hans Krebas där alltså avslutade V65 med sin 2 Grace och Kang på ett imponerande sätt. Avdelning och favoriten vänder runt igen med en bredställ kan man väl säga, va? Ja, precis. Ja, hon har ju inte riktigt tålamodet den här hästen, utan hon vill starta så fort som möjligt. Hon vill göra allt på en gång. Mm. Hans Krebas har att för henne hålla i. Han känner sin häst väl efter de här starterna som han har gjort, eller som hon har gjort för honom. Och insatsen senast, det var ju en styrkeuppvisning. Ja, ja. Nej, men hon är jättebra för klassen. Och det jag egentligen imponeras mest av henne, det är ju att hon tar ju galoppsteg i sin iver ibland, men hon ställer ju sig igen ju. Så att det är bara att hon vill för mycket. Vinnaroddset 1,62 tycker jag står. Ja, just nu vill man inte spela till det och så kanske på kombilen. Men det här är ju normalt. Hon är ju nästan lugn, så jag blir orolig. Samtliga hästar startar i avslutande avdelning. Och de är iväg. Bra start invändigt då från nummer 1 Leo Leo. Nummer 2 Grace och Kang inte med i någon spetskörning. Jeppsson jobbar febrilt här. Utifrån kommer nummer 5 Dream Boy AF flygande snabbt till ledningen. Vad är SMS-vinnaren vi fick? Dream Boy AF är ledaren i avslutande V65-loppet där bakom nummer 1 Leo Leo. Favoriten sitter som andra häst i andra spår och nummer 6 Turbo Walker backar ner. Nu kommer favoriten. På det. Nu tittar det Jeppsson ser ut. Tänker han gå ut i andra spår och försöka få andra? Nu kan han inte gå ut, för då är det jobbigt. Han vinglar lite. 12-4 öppnar man första 500 meter på och favoriten Grace och Kang är på väg. Miami Pellini istället. Vad ska det här vara bra för? Miami Pellini nummer 7 sitter utvändigt om ledaren och vill inte släppa ner Jeppsson till favoriten. Man kan gå ut om man vill och favoriten får ju en blytung i sista runden. Det här var inte vad Krebas trodde. Nej, jag vet inte vad på med hon håller på med. De gör vad de kan för att sätta försvåra för favoriten som fortsätter framåt i tredje spår. Hon får en tuff resa nummer 2 Grace och Kang som landar nu snart utvändigt om ledande nummer 5 Dream Boy AF. Tempot första 1000, 13,9. Man har dämpat det något, men det är fortfarande ett rejält tempo. Ja, den sväng. Mahonis häst tackar för sig. Ja, det var ingen bra kuskning. Det var ju helt sant. Tre hästar, nummer 5 leder, Dream Boy AF. Har nummer 2 Grace och Kang utvändigt om sig. Tappar gör nummer 1 Leo Leo. Ut i spåren kommer nummer 3 Nice Broline, men det biter inget vidare. Har hon krafter kvar nummer 2 Grace och Kang när de snart svänger in på upploppet? Är det en ryckhuva eller en fast huva tror jag? Jag tror den är fastlimmad faktiskt. Man vill inte göra henne mer hetsig än vad det är. Carl-Johan Jeppsson fortsätter jobba på nummer 1 Leo Leo som inte har gett upp. Men favoriten Grace och Kang, hon kämpar vidare. Längre ut kommer nummer 9 One Two Bear. Det drar ihop sig och det blir tufft mot mållinjen, men hon fixar det. Ja, hon är bäst.